Så är det alltså en... Det här är vår Lucia-vaka. Så varsågoda, Bob Hund. Allseende ögat. Som vill ha lite högre bas. Den börjar med bastrummar och gitarr, som att man inte fattar att det saknas bas i början, för det är en cool grej. Tack så mycket, ungdomar. Vi ska tillägna en bit till alla som känner sig som ungdomar. Det gör man ända tills hålet i tanden är tvungna att ersätta med en rotfyllning. Och detta rotfyllning är en hyllning till förträngda problem. Ja! Yeah!
Ja, vi tänkte kommentera att kommunalpolitik och självkritik, det rimmar på pappret. Det rimmar på Dagbladet, men det rimmar inte på Arbetsförmedlingen. Vi ska spela en bit för alla er. Den heter Upp, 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 ner. Thank you.
aldrig bort sina dåliga tankar som ett stängsel strax därpå. Ett problem lämnar kroppen och all trängsel, önskningar som slår in, det sker för sällan. Det blir någonting mitt emellan. Jag kommer inte riktigt på vad han heter. Han var lite otydlig det här med vara eller någonting. Och vi har förtydligat det genom att skriva en låt som heter Dubbeltvekan. Bye.
Tack så mycket, ungdomar. Det var någon vänlig själ som påminner mig om att Chuck Berry, han fyller 70 år idag. Om inte han hade snott några ackord av sin pianist och sagt att det var han som gjorde på gitarren, så vet man inte var man hade stått idag. Den här melodin tillägnar vi honom.
Tack så mycket. Tack så mycket, konserten är slut. Ja, Lucia-vakan anno 1996 är dessvärre slut. Men Lucia-natten fortsätter ju ett tag till i alla fall. Nästa torsdag är en vanlig torsdag och då är det ju musikbyrån som vanligt. Då blir det Beck, en hel konsert som vi bjuder på.